Hej och välkomna till Livet efter 65. Ja, välkomna, och som vi brukar påminna er om så vill vi ju att ni ska kommentera, ni ska likea och ni ska också gärna dela filmen om ni kan. Ja, som sagt va. Och nu har ju ni kanske då sett sista avsnittet på Hotell Romantik, och nu ska ni få lite inside information om oss. Mm. Och vi börjar ju prata då om dig och Roger, Monica. Ja, det kan vi ju göra. Ja. Det är inte så intressant egentligen. Nej, men jag tror att många tycker det var ganska intressant. Ja. Och det var lite, just när man fick reda på att nu var att ni... Att det inte blev någonting. Att ni inte är ett par då. Ja. Nej, att det var en chock för många kanske. Mm. Ja, men vi var ju så kärleksfulla där, och det var väl så också, fast jag var kanske ändå lite tveksam där och då också. Ja, för det var ju, du sa någon gång till mig någonting som jag förstod att det kanske inte var 100, och sen så säger du att jag älskar dig till någon gång, eller? Ja, men det var inte riktigt så egentligen. Nej. För att jag vet att Roger sa så här, nu har vi bara de här tre orden kvar att säga. Jaha, vadå liksom? De här tre orden. Jaha, då menar jag älskar dig. Och så det var så det gick till. Ja. Och då tog han det som att det var det jag sa till honom. Men du sa det som ett citat. Ja, det blev det du menar? Att det var det han menade att jag skulle säga. Ja. Ja. Och sen sa jag ju till några till att jag var lite tveksam. Ja, inte bara det. Precis. Men jag ville ge dig en chans när jag kom hem. Men jag kände ganska snart att nej, men det var ingen idé att fortsätta, för att det funkar inte. Och det tyckte ju även Roger, så där var vi ju överens där, att han ville bryta på en gång. Och det var ju rätt också att göra det. När man inte känns bra så är det ingen idé att man kör vidare på Nej, det. Nej, precis. Och... Men det som var tråkigt i det hela, det var ju att jag ville prata ut ganska snart om det. För att jag kände ju, det tog 1,5 månad innan vi pratade överhuvudtaget. Vi träffades ju ett par gånger när vi kom hem, men sen tog det 1,5 månad. Och då hade han redan sagt till några i gruppen och även till produktionen att han hade brytit upp, utan att ens jag visste om det. Och jag hade gått och väntat för att, och inte sagt någonting till någon, för att jag ville liksom att vi skulle prata först. Mm. Så det tyckte jag var lite tråkigt. Och det var ju, jag förstår den känslan av att han pratar med andra. Men han säger ju faktiskt i soffan där i Falun, så när han blir intervjuad, så säger han ju att han borde ha pratat med dig. Och om det skulle vara lite plåster på såret då. Men han borde ju såklart ha gjort det med dig. Ja, men det är ju det man gör först. Och det skulle kännas bra för mig. För att ska man ha en bra vänskap efter den veckan vi hade, så känns det ju bra att man kan prata ut. Och jag vill ju också säga vad jag kände och tyckte, men jag fick aldrig möjlighet att göra det. Nej, men vi är alla olika. Det som är obehagligt att man undviker det. Det är synd alltså, för att det blir liksom ingen riktig vänskap, och vi fortsätter ju att träffas i gruppen, och vi kommer ju att träffa han flera gånger. Ja, precis. Och då blir det ju liksom att det gnagar lite när man känner att man inte ens har kunnat prata ut. Nej. Kan gå en hela tåg. Nu världens bästa Annika. Jag tittar även, jag har inte varit alls. Hur är med dig och alls? Ja, men vi träffas. Lite uppslukade av familjesituationen. Och så, ja. Hur som helst så ses vi ibland. Och jag har till och med dragit med Alf på ett lekland med mina barnbarn. Och det lär vara helvetet på jorden på söndagen. Men vi var där och han satt och hade intellektuella samtal med min intellektuella dotter. Och jag åkte rutschkana med barnen. Det tycker jag. Så vi ses, och när jag sov 8:e avsnittet så kändes det ju verkligen så här, gud vad, om man får säga så om sig själv, att vad fina vi var tillsammans. Liksom, det tycker jag faktiskt att ni är. Och han är ju en fantastisk lyssnare. Vi har ju träffat män förut i livet. Ja. Jag har nog aldrig träffat någon som är så bra på att lyssna och på det här riktiga det är viktigt, sättet. Det är viktigt. Och att man också ger, som du nämnde det förut en gång, att man ger liksom motfrågor också. Ja, precis. Så att det inte bara blir att man lyssnar och så sen säger man ingenting. Nej. Utan man måste ge och ta liksom. Bra datingtips till män. Lyssna, ställ följdfrågor. Och det svåraste, kom ihåg vad kvinnan har sagt.
Det är mycket hårdare. Det är värsta Einstein-teorin här. Monica, hon hänger inte lätt för att det blev någonting med Roger. Men nu visar det sig att du har ju träffat någon också. Ja, men alltså det är ju någon som jag är väldigt förtjust i, kan jag säga. Mm. Och så får vi se vad det blir utav det. Mm. Och, jag håller det lite sådär. Mm. Man är ju lite nyfiken om det är någon som... Men jag förstår det. Men nej, men alltså, vi får se hur det blir. Vi får se hur det blir. Men det låter bra. Hopp om framtiden för oss, eller hur? Sen kan vi fyra hänga kanske. Ja, precis. Parmiddagar kanske. Ja, det får vi se. Alltså, du är ännu mer än mig, men vi tillsammans har ju blivit ett radarpar som har blivit modefotograferare i magasin M. Och det var för en vecka sedan och det var ju jättehäftig grej. Ja, så jättekul. Det var faktiskt en liten dröm jag hade. Mm, var det så, det? Ja, så nu är den uppfylld. Och mycket intervjuer har vi haft i olika tidningar och vi har varit på TV. Och så ska vi ju ut och tågluffa i två veckor tillsammans. Det är 4 april så ska vi ut och vara borta nästan 2 veckor. Ja, och jobba. Ja, vi ska precis och vi ska köra den här YouTube så ni kommer få hänga med på vår resa. Mm, och det blir kul. Ja, så blir det mycket Instagram och... Så vi har verkligen fullt upp. Så jag tror vi rundar av där. Ja, nästa gång så. Ja, då ska vi ha Lotta Hellman hit, vår producent. Och då ska hon få prata. Och det är efter programmet, det sista programmet. Så det blir spännande. Och vi ska intervjua henne. Ja, så det blir jättekul. Ja, så tack och hej för den här gången. Tack och hej. Hej då.